Hej, nu lämnar jag Almedalen för 2014. Och jag vill då rikta ett varmt tack till all Försvarsmaktens personal som är här och har gjort ett mycket fint arbete. Det är glädjande nu att känna efter att försvarspolitiken ordentligt diskuteras så att vi som expertmyndighet i olika ämnesområden då kommer in och kan ge vår syn på saken. Både i veteranfrågor, i rekryteringsfrågor eller för den skull i operativa kapacitetsfrågor. Tack för goda insatser. Och i detta sammanhang är det också riktigt från min sida att rikta ett tack till hela besättningen på Karlskrona. På det sätt ni har öppet skett, möter besökare, genomför vårt mingel. Det är jätteglädjen att få uppleva. Det är hög kvalitet. Och jag hoppas också med den känslan att ni ska ha en riktigt skön sommar. Så ses vi igen till hösten.